En halv miljon svenskar har mjölkmage och ännu fler kan ha det utan att veta det. Mjölkmage kan man få om man inte tål mjölksocker. Det kan ge gasig och spänd mage. Därför har vi på Valio tagit fram en laktosfri mjölk som smakar lika gott som vanlig mjölk. Smaka även vår nya laktosfria yoghurt och cottage cheese.